Vi är Stockholm C-Kroppen, T-Centralen. Vi har kommit till huvudstadens själ. Vi fortsätter härifrån ner till Liljeholmen. Är det saker ni vill följa med så är det bara att ta plats ombord. Superdörrarna. Kläm ingenting. Nu drar vi. Thank you.
äntligen, äntligen är vi i slussen med Insta. Men det är kort varit, så varför då kanske ni undrar? Jo, men vi ska ju vidare härifrån till Liljeholmen. Superdörrarna, dörrarna stängs. Kommer vi till Mariatorget. Mina damer och herrar, Mariatorget nästa. Kommer in på fel plattform och det innebär att ni måste gå i trappor och gå i trappor. Det vet vi alla är väldigt, väldigt, väldigt obehagligt. Men gillar ni motion eller vill ni bara till Liljeholmen? Ja, då går det utmärkt att följa med en station till. Men vi rekommenderar som sagt byte för resan emot Fruängen eller mot Norsborg här i Hornsborg.
Vi har kommit till station Liljeholmen. Ja, det är samtliga innebär det och jag hoppas att ni får en fortsatt underbar vårdag här i vår Stockholm. Ja, det är alltså Liljeholmen slutstationen. Glömmer ni ingenting ombord, varken personliga regulerar, barn, släktingar eller liknande. Det kan vara svårt att få tag på i efterhand. Ta hand om varandra. Yes. Alltså, det är ju samtliga veckorna. Det ska vara också en sån att utan någon känd eller okänd anledning. Ja, nej, jag tar med dig. Ja, vad är det för att ta? Ja, det är ju samtliga. Jag tror vi någonstans upp.